Hej, jag heter Nor och jag tänkte läsa Manegen med din, Katarina. Hela morgonen har Lisa suttit på trappan till husvagnen tittar ner mot vägkröken. Solen skiner och Lisas hund Pedro har lagt huvudet i hennes knä. Han njuter. Hur mycket är klockan egentligen? Frågar Lisa otåligt. När hennes pappa, cirkusdirektören, kommer gående runt hörnet. Prick 11, svarar herr Martellino och då suckar Lisa. Vad är det med dig? Väntar du på någon? Frågar hennes pappa. Men det är väl klart jag gör, säger Lisa. Det är idag de ska komma. Vilka då? De nya djuren. Ja, visst ja. Det var bra att du påminner mig, lilla vän. Muttrar herr Martellino som är mycket glömska av sig. Lisa väntar och väntar. När hon får se clownen August komma ut ur cirkusstältet springer hon bort honom. Snälla August, säger hon. Kan du tala om för mig hur mycket klockan är? Hon är precis kvart över draghålet, svarar clownen och tittar på väckarklockan som hon har hängande i ett gummiband runt halsen. Tack, det är bra. Då ska vi äta nu, säger Lisa och springer iväg för att hjälpa till att duka fram maten på bordet under det stora trädet. När alla på cirkusen har bänkat sig runt middagsbordet börjar Pedro plötsligt skälla som besatt och rusar ner mot vägen. Nu kommer de, skriker Lisa och far iväg som en pil. Välkommen hit, säger Martellino till mannen som kommer framkörande till cirkusstältet med en traktor och 3 släpvagnar. Leonardo, läser Lisa högt från skylten på det första släpet och när traktorföraren följer ner luckan står ögon mot ögon med en stilig tigerhane. På det nästa släp står det Tim och Tom. Det måste vara de båda pantrarna, hennes pappa köpt. Men vad kan det vara i den tredje vagnen? Katarina, står på skylten. Har du någon aning om vad det kan vara i den, säger Lisa och tittar undrande på clownen August. Det är kanske en skön cirkusdam, viskar August hemlighetsfullt till henne. Cirkusdirektören Martellino och hennes fru, som är lejontämjerska, bryr sig inte överhuvudtaget om den tredje vagnen. De har inte ögon för något annat än lejonet och de båda pantrarna. Nå, min kära hustru, säger herr Martellino. Är du nöjd? Om jag är, svarar fru Martellino. Sådana vackra djur. Ja, då får vi tacka för att ni kom hit med Tim och Tom och Leonardo, säger herr Martellino. Men Katarina då, säger traktorföraren. Ska jag ta med henne tillbaka? Vilken Katarina, säger cirkusdirektören förvirrad. Det ska jag ta buss till er med en gång, muttrar föraren och följer ner luckan på den sista vagnen. Men det är ju, nej, det kan inte vara möjligt. Vad var det jag sa, säger clown August glatt. En skön cirkusdam. Men Lisa klappar henne och ropar förtjust. Det är en flodhäst, en riktig flodhäst. I nästa sekund kastar hon sig om halsen på herr Martellino. Och tack snälla pappa. Det är ju den bästa födelsedagspresent jag någonsin har fått. Jag visste jag, tänker pappa cirkusdirektören för sig själv. Flickan fyller år imorgon. Det hade han glömt. Egentligen var det meningen, börjar han. Hur ska jag säga? Han har till sig genast. Säger du det bara, avbryter Lisa honom. Det var meningen att det skulle bli en överraskning. Och det blev det också, även om det kom en dag för tidigt. Hon vet inte till sig av glädje och hur Martellino börjar inse att han är fångad i en fälla. Men en flodhäst ska man väl inte ha på en cirkus eller? Protesterar Lisas mamma. Jag kan, säger Lisa. Eller hur pappa? Herr Martellino suckar och hör sig själv svara. Ja, min lilla vän, det har du rätt i. Men han undviker att titta på sin fru som förundrad tillstirrar på honom. Lisa går fram till gallret och börjar viska till Katarina. Jag är så glad att du har kommit hit, lilla vän. Då viftar flodhästen lite på öronen. Åh, vad jag tycker om dig, säger Lisa och strålar med hela hennes ansikte. Och det flodhästen henne en ganska blyg men mycket lycklig ben till svar. Under de första dagarna är Lisa tillsammans med flodhästen varenda stund. För hela cirkusen har ledigt från repetitionerna. Hon och Katarina håller till nere vid den lilla dammen som finns på cirkusens område. Katarina står och skrivs i det grumliga vattnet i dammen. Men Lisa tycker inte om att bada i sådant smutsigt vatten. Så hon stannar på land och tittar på när flodhästen simmar och plaskar och dyker. När Katarina är på extra gott humör sprutar vatten högst upp i luften och bölar. Ibland plockar Lisa massvis med vackra, gula, saftiga kabbelekor som växer runt av dammen.
och lägger ut dem på en vattenytan så att de ser ut som ett festligt dukat bord. Sedan ropar hon: klara, färdiga, gå. Då blir det fart på Katarina. Med uppspärrat gap samlar hon upp alla förrätter, huvudrätter och efterrätter och slukar dem med högljutt slurprande. Men efter några dagar börjar cirkusvardagen igen med repetitionerna både på förmiddagen och eftermiddagen. Lisa måste öva och åter öva för att hennes bollnummer tillsammans med Pedro ska bli helt perfekt och för att hon äntligen ska lyckas stå på huvudet, på ryggen, på sin pony. Du får inte bli arg på mig nu om jag inte har så mycket tid över dig just nu, lilla flodhäst, säger Lisa. Men du förstår, snart börjar föreställningarna och då måste allting klaffa. Katarina tittar på henne och viftar lite med öronen. I början stannar hon kvar nere vid dammen och kastar bara längtansfulla blickar upp mot cirkustältet. Där alla de andra är i full gång med att öva. Men efter ett par dagar vågar hon sig försiktigt fram. Först till husvagnarna och sedan ända fram till tältet. Och för första gången i sitt liv blickar Katarina in i en cirkusmanege. Manege. När hon hör trumvirvlarna från kapellet. Det är stående som förhäxade bara tittar. Dagarna går och går. Och Lisa har knappt en enda minut över för Katarina. Och flodhästen blir sorgsnare och sorgsnare. Och tystare och tystare. Visserligen kommer hon fortfarande upp och tittar in i manegen varje dag. Men cirkusartisterna har alldeles för mycket att göra för att hinna lägga märke till henne. Så Katarina vankar besviken ner till dammen igen. För att trösta sig dyker hon fram en festligt bord med kabelekor och sig. Men nu när Lisa är med inte är med längre tappar hon lusten både för att leka och äta. Den första som märker att allt inte står rätt till med flodhästen är djursköterskan. Så här kan det inte fortsätta, mumlar han bekymrat och böjer sig ner mot Katarina. Hör du, min nådiga, äta måste man, annars blir man sjuk både i kropp och själ. Och för att glädja henne ställer han fram en hel korv med hennes favoritmat. Saftiga gröna salladshuvuden. Vi blir tvungna att ta hit veterinären, säger Hermelino. Lisa, gå och ring honom. Snälla doktorn, kom hit med en gång. Katarina är sjuk. Tyvärr, jag gör inga hembesök för den här veterinären. Ni får ta med er hund och komma hit till min mottagning. Men Katarina är inte någon hund. Jaså, nu förstår jag. Ett marsvin. Stoppa din kar då och kom hit med det till mig. Men det går inte heller. Katarina är en flodhäst. Ja, men det är ju helt en annan femma. Då kommer jag naturligtvis till er. Så kommer veterinären och undersöker Katarina. Ja, jag kan nog inte hitta några kroppsliga fel på henne, säger han. Kan det vara något hon oroar sig för? Frågar han och tillägger. Vilket nummer är hon i? Det är inte i något, svarar Lisa. Då är det kanske det som fattas, säger veterinären eftertänksamt. Lisa kan inte låta bli ett glubbra över vad veterinären har sagt. Varför skulle man egentligen inte kunna dressera en flodhäst? Frågar hon sin pappa. För en flodhäst inte kan lära sig något, svarar Mertolino. Men Lisa nöjer sig inte med det svaret. Tror inte du att alla kan lära sig någonting? Säger hon till Clownen August. Jo, det är just det vad jag gör det. Just det vad jag gör det, svarar August. Och så bestämmer de sig för att lära Katarina ett par konster. Men vilka konster kan tänkas vara lämpligt för en flodhäst? De funderar och funderar. Nu har jag det, utbrister Lisa. Vi kan röra Katarina hoppa genom ringar. Och så går de ner till dammen för att hämta henne. Kom Katarina, och Lisa. Kom så kan vi följa med oss till manegen. Manegen. Flodhästen tittar på den ena till den andra. Viftar lite försiktigt med öronen och kommer sakta upp klivande från utför vattnet. Vi har en överraskning till dig, lilla flodhäst. Vi ska Lisa med ut. Sedan tar en August Katarinas mellan sig och leder högtidigt in henne i cirkustältet. Klaren August håller med en inbjudande gästuppringare åt Katarina. Medan Lisa ställer sig på andra sidan med Saras huvud i handen. Klara, färdiga, gå, ropar Lisa. Katarina ställer sig i rörelse och går runt ringen. Nej, så ska du inte göra, förklarar Lisa. Du måste genom ringen. Efter ett par misslyckade försök
begriper Katarina äntligen vad det är hon vill att hon ska göra. Och eftersom hon vid det här laget hunnit bli riktigt sugen på de där saftiga gröna salgshuvuden sätter hon riktigt fart igenom ringen. Men hon fastnar. När August och Lisa äntligen har befriat den stackars flodhästen från ringen lägger Lisa armen om henne och säger tröstande: "Det gör inget, Katarina. Vi får helt enkelt hitta något annat nummer till dig." Lisa slår sig igenom manegen och funderar. Efter en stund säger hon: "Hör du, August, tror du att man kan rida på en flodhäst?" Innan hon svarar springer hon iväg bort till stallet och hämtar en sadel. Men Katarina är alldeles för bred för att över ryggen för att den ska passa. "Det gör inget", säger Lisa. "Jag kan rida barbacka." Och så tar hon sats och Alés hopp så svingar hon sig upp på Katarinas rygg. Och ruschar ner på andra sidan. "Det gick visst inte heller", tycker Lisa och hänger med huvudet. För nu kan du inte komma på några fler konster åt Katarina. "Min sköna, jag tror att jag har kommit på något", säger August och ger en liten illmarig blick. "Titta vad jag har här." Ur byxfickan plockar han upp en bunt gröna ballonger. "Ja, bra. Vi kan lära Katarina puffa ballonger", ropar Lisa ivrigt. De blåser upp alla ballongerna och när de är klara säger Lisa: "Vad menar Katarina? Nu börjar vi." Och så puffar hon till en liten grön ballong så att den far upp i luften. När den kommer fram till dig puffar du iväg den åt mitt håll. Det ser ut som att ballongen ska hamna mitt på nosen på Katarina. Men i samma ögonblick öppnar hon sitt stora gap och borta är ballongen. "Men du får väl inte äta upp dem heller", säger Lisa och börjar tappa tålamod. "Du ska puffa tillbaka till mig." Men Katarina fortsätter att sluka ballonger och då bestämmer sig Lisa och August för att hon antagligen tror att det är gröna ballonger, att de gröna ballongerna är salladshuvuden. Därför försöker de med någon annan färg. Men hjälper inte. Så fort ballongen kommer i närheten av Katarina öppnar hon gapet och låter ballongen försvinna ner i det. Lisa blir så ledsen att hon ger upp och slår ner sig vid kanten av manegen. Klaren August har heller inte fyndigade Erik far, så han tar fram sin fiol och börjar spela. Lisa tycker om när August spelar. Hon blir glad av hans musik. Och plötsligt försvinner hennes sorgsna stämning. Hon får lust att dansa och snurra runt med utbredda armar. När flodhästen hör musiken och ser Lisa dansa, viftar hon lite med öronen så att det sedan försiktigt den ena foten framför den andra och dansar sakta in runt i manegen utan att snubbla en enda gång. Först inser inte Lisa att flodhästen just har uppfinnit en cirkusnummer åt sig. "Bravo, bravissimo, min sköna dam", ropar August i slut och bugar sig galant för Katarina. "Men du kan ju dansa", säger Lisa och med beundran i rösten och springer fram och slår armarna om halsen på Katarina. "Nu har vi ett nummer till dig, ett riktigt cirkusnummer åt dig", skrattar hon glatt och tillägger högtidligt: "Och snart ska du få visa det för din publik." Efter en oändligt antal repetitioner är det äntligen dags för Katarina första uppträdande. Det stora cirkustältet är fyllt till sista plats. August och Lisa står beredda inne i manegen. Cirkusdirektören Herr Martellino kommer in och förkunnar: "Mina damer och herrar, får jag lov att presentera vår senaste stjärna. Varsågod, Katarina, manegen är din." Det hörs en kort fanfar från cirkusorkesterna och en andlös tystnad längs till tältet. Så hörs de första tonerna från fiolen. Katarina tittar först på Lisa och sedan på August. Hon viftar lite med öronen och börjar sedan svarva runt i takt med till musiken. Hon ser ljuvligt ut och när musiken tystnar och hon ställer upp sig mellan August och Lisa brakar ljudet löst. Publiken är vild av förtjusning och applådoskarna rådånar medan Katarina får en salladshuvud av Lisa som belöning. August, Lisa och Katarina böger för publiken. Deras föreställning är slut för den här gången. Thank you.